Förra gången fick Jenny förmånen att välja ingredienserna till en hemlig låda. Kyckling, så. Något som skapade förvirring hos vissa. Oh, vad ska man slå ihop av det här? De som lyckades bäst var Carl och Anders. Grattis. Och för de som lyckades sämst väntade en elimineringstävling. Men det känns jävla trist alltså. Där de flesta fick problem. Moules marinières. Okej, och vad är det? Det är som den där översta på en gammal mjölkkartong som har stått. Det hela slutade med att Hanna fick lämna ifrån sig förklädet. Jag är ledsen för att det här betyder så otroligt mycket för mig. Ikväll får deltagarna ett viktigt uppdrag som ställer stora krav på deras samarbetsförmåga. Folk springer, tar tallrikar innan man har lagt färdigt. Det är liksom lite kaos, va? Loge service. Tack, kära vän. I am a passionate child. Det känns extra roligt för mig som skådespelare och inte bara kock att hälsa er välkomna till Oscarsteatern. Just här ikväll så kommer det att spelas La Cage aux Folles och om några timmar så är salongen fullsatt. Eftersom man inte har något kök här på teatern så använder man sig av catering. Ni kommer idag få uppdraget att laga mat till skådespelarna, teknikerna, ljussättare, ja. Allt som allt 50 personer. Jag älskar musikal, jag älskar Oscars, jag älskar matlagning. Det här är liksom, det blir inte bättre än så här för mig. Det här är ju så fruktansvärt roligt. Det här är min utmaning. Vi har idag fått förmånen att få låna ett riktigt restaurangkök. Vi ska lämna in till restaurangakademin. Där ska ni laga och förpacka all mat. Det här är en lagtävling. Men lagen är inte bestämd än. Här i hatten så ligger 11 lappar. 5 röda och 6 blåa. Ni får var och en komma fram och ta varsin lapp. Och färgen på lappen bestämmer vilket lag ni tillhör. Carl, varsågod. Det känns kul att laga mat till en armada av Per Morbergs. Det känns härligt. Hoppas de tycker om det. Anders J. Jenny. Marcus. Pia. Anders V. Madeleine, Stina, Magnus, Helena och Julien. Laget känns superbra. Vi är ett bra gäng, olika kunskaper. Det kommer bli så roligt. Jag har ingen aning om vad vi ska få göra, men jag är riktigt taggad faktiskt. Så har jag ju de grekiska färgerna här, så jag känner mig extra glad och stolt faktiskt. Yes, ja. Då har vi totalt 5 stycken i det röda laget och 6 i det blå laget. Nu vill jag att ni gemensamt i respektive lag bestämmer vem som ska vara arbetsledare av er. Okej, okay. Nu gäller att vi har lite struktur på mig. Det är ändå 50 pers. Ja, precis. Jag känner spontant Pia. Tyckte vi med. Jag tyckte precis att det är Anders. Jag röstar också på dig, Pia. Tack. Pia, känns det okej med dig? Ja, jag hade tänkt att rösta på Anders. Men det skett så. Känns det bra? Vem känner sig i manen? Det gick bra senast, Jenny. Vad säger ni? Ja. Om ni vill att jag ska vara det, säger jag gärna. Men bara om alla liksom. Det känns jättebra. Det känns tryggt. Vem är arbetsledare i det röda laget? Det är jag. Och vem är arbetsledare i det blå laget? Ja. Redan om 3 timmar ska maten serveras. God, rykande varm och ska se vackert ut. Det är hög tid att dra igång. Nu sticker vi till restaurangakademin.
Nu drar vi. Gå då. La, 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 la. Det känns som ett jättebra lag. Två av dem har jag jobbat tillsammans med innan när vi då vann förra lagtävlingen. Så där känner jag stort förtroende och tror de har stort förtroende för mig. Vi är ju en mer än det röda laget. Är det en fördel eller en nackdel? Vi är ju fler som kan jobba i köket och det är skitbra. Vi är fler viljor också. Mm. Välkomna till Restaurangakademin. Tack. Menyn som är beställd är följande. Fiskgryta med aioli, hembakat bröd. Ni ska laga mat till hälften av gästerna, det vill säga 25 personer per lag. Jag är göteborgspojk, jag är född i fiskhoppa typ. Så det känns bra, det känns kul. Det känns som att jag har koll på det här. Fisk är svårt. Man måste vara försiktig. Det kan gå fel. Överkokt fisk, det är inte kul i en soppa. Ni kommer få en och en halv timme på er och då ska allt vara färdigpackat och klart, redo för avfärd. Kör igång. Fiskbröd aioli. Ja. Mm. Stina, yes, jag tar bröd. Du tar brödet. Ja. Sätt du på fisken. Yes. Okej, okay, det känns bra. Jag ska kika på sakerna. Ja, måste vi prioritera för igång. Men grejen är att köra igång brödet går ganska fort. Ja. Då kan jag hjälpa till att skala räkor. Ja. Och springa över och göra det. Vem gör grönsaker då? Du tar grönsaker efter bröd. Bröd. Ja, bröd. Nej, vänta. Nu är det många som pratar på en gång. Vi måste först säga, vad behöver vi göra? Hur behöver vi klocka dem? Och sen får vi bestämma vem som gör vad. Bröd. Jag är ansvarig för brödet. Det känns inte så konstigt för mig. Det enda som känns konstigt är den här stora maskinen. Ja. Ja. Och sen... Men kan man ju... Jag är ingen mjöl i den. Du måste göra mjöl i den. Är gästen upplöst? Ja, den är klar. Hur ska jag fixa den här maskinen? Jag vet inte, men Marcus verkar ha koll på läget med det här, relativt i alla fall. Så det känns rätt bra. Börja på ettan och sen så kör du även. När du kommer till slut får du dra ner allra sista innan du tar ut och stannar upp på lägsta fart. Så att du tar den högsta. Maskinen känns skitkul, verkligen. Den här spaken som man bara drar i, ja, jättebra. Och Stinas bröd, jag fixar det här. Det enda är, kommer det jäsa? Det är det. Men jo, det kommer det. Nu kör vi. Det är någon form av organiserat kaos. Alla vet typ vad de ska göra. Typ när, men ändå inte. Bakmamma Helena håller på med bröden. Julien, han är lite långsam som vanligt. Men ändå med den här härliga franska entusiasmen. Det känns som att tiden går, men jag hinner ändå göra mycket under den tid. Julien är inte den snabbaste killen jag känner. Han är väldigt duktig på att laga mat, men han gör inte det så snabbt. Jag tänker hela tiden, kommer jag vara klar? Kommer jag vara klara? Kommer jag klara att göra den här soppan i tid? Jag lärde en grej när man gör sådana där prylar. Det är nästan lättare att hålla den så här så du får lite stöd. Såg du? Jag gjorde hela den där på hälften av din tid. Ja, det var spännande här. Lite tips hur man ska skära morötter lite snabbare. Ganska... Ja, bra tips. Pia, ja? Jenny, det är en timme kvar. Ja. En timme kvar tills allt ska vara klart. Ja. Ta fram det bästa i era lag. Visa att det är ni som är ledarna, men coacha de andra. Ja. Det får inte bli för varmt heller. Nej, men ställ dem inte för nära bara. Det är lätt hänt att det blir hönsgård av alltihop nu. Nu är vi 6 stycken som ska få ihop den här rätten ihop. Jag behöver en brödkniv. Eller någon kniv för att dela degen i. Man kan ju inte springa runt på allting. Nu gör det här, nu så gör det här. Någon annan får göra någonting annat. Så att vi har tempo i det och får klart grejerna i tid. Julien, hur går det? Vi hinner inte med allt det vi ska. Folk är ganska bra på att fokusera på sitt, men ändå så är det som om en del glömmer bort tid och rum. Är ni okej här? Jag tror det. Ni är ett med fonden här, eller?
Julien har nog fått en för tung post. Jag hade nog underestimerat lite grann på hur svårt det skulle vara att få till den där fonden. Nu måste ni smaka av grejerna. Alltså till lite salt och lite kryddor, det är aldrig fel. Jag tror inte vi har kommit. Har du kommit dit nu? Nej, det har han inte gjort, det kan jag tala om. Jag tänker, Leif, han har helt rätt. Det smakar ju ingenting. Vi måste få upp smaken och vi måste få upp det nu, för annars hinner det inte koka ihop. Det är bråttom. Båda lagen, lystring, det är 30 minuter kvar. Nu är det dags att skruva upp tempot. Och finish på grejerna, glöm inte det. Ta er tid och gör det absolut bästa ni kan nu. Nära. Men annars har du, det här kommer koka ihop lite bara. Ja. Så blir det lite smak kvar, det är salt och... Vem har skurit bort det här mörka ifrån laxen? Det har vi gjort. Det var bra gjort. Då blir jag glad. Oj, jag trodde att du var själv. Nej, aldrig. Det var jag. Ja, men det var bra gjort. Det var plus i kanten. Vad är kvar att göra med fisken då? Kolla på den. Fisken ska vi bara krydda på nu, sen ska vi stoppa in den. Okej, behöver du hjälp att krydda på? Nej, vi är... Ja, kan du hacka lite dill bara till mig? Dill? Dill. Perfekt. Alltså, tiden bara rinner iväg. Vi måste ro hem det här. Vi måste bli klara. Oj, vad blekt den är. Vi måste ha mer tomat i. Det måste vara mycket gudare. Paprika, tomat. Paprika, tomat, puré, salt måste vi. En skvätt vin till. Okej, okay, this is Mr. Don King speaking. In the blue corner, we have a fish soup coming up. Lotter! And in the red corner, there is another fish soup coming up. There is 15 minutes to go. Thank you from Don King. Kloster, D-L-H-S-T-E-R. Tror du fiskingen är så klart nu om vi hjälper på den? Absolut. Men den är bra alltså. Hur mycket tror ni att man måste ha för 25 personer? Hur mycket mängd? Hur mycket tror man äter när man är 25 personer? Man äter en skål. Gör man det? Ja. Ja. Om man tycker det var gott, då, äter man mer eller mindre då? Ja, en del kommer äta mer. En del kommer inte känna att de har den tiden att äta mer, tror jag. Är det så? I det här läget. Nej. Ja. Du tycker att det är lite lite? Nej, jag bara frågar. Ja. Det är ni som lagar. Ja. Tänk om det här inte räcker. Vad gör vi då? Det går ju inte. Det går inte att göra någonting. Nu är det bara att köra. Och hålla tummarna. Jag känner mig väldigt stressad. Och det känns som att soppan är inte klar. Det är nästan där. Men det är så mycket som ska göras och det är mycket stress. Jag känner med dig också. Nej, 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 nej! De kommer bli sönderkosta. De fisken måste i först och de där måste i berg. De där kommer bara... Nu på slutet så blir det lite grann stressigt. Det är naturligt. Vi ska packa ner allting i kantiner. Det ska in, funka värmen i värmeskåpen. Är det risk att fisken blir överkokt på vägen? Vi måste nästan ha... Vi måste inte sätta kastrullen här. Vi måste ha bläcket. Aj! Så har jag inga kockfingrar än. Nu kör vi i fisken. 2 minuter kvar innan vi ska vara klara. Vi kör i laxen nu. Ja. Nu är det fokus på att få med allt. Vi måste ha med allt. Maten såklart, naturligtvis. Vi får inte glömma räkorna i kylen. Men vi måste också ta med sånt som vi kan dekorera med. Örter, salt, peppar, rubbet. Ta allt vi ser. Nu är det panik. Allt måste in i värmeskåpen nu. Glömmer vi något, eller vi kör den. Fisken, har den gått i för tidigt i grytan? För den kommer att stå nu i värmeskåp ett tag. Efter den paniken och kalabaliken som har pågått den sista halvtimmen så känner jag ändå vi får ihop det, vi får ihop maten, vi får iväg den. Det känns rätt bra. Efter pausen. Hoppas de ska tycka att allt är gott. Jag är ju orolig för brödet eftersom jag var ansvarig för brödet. Att de inte ska känna att det är för degigt utan att det är lite segt. Ska vi köra en eller två musselballar? Räcker det inte två? Det räcker till två.
Jag tycker maten har klarat sig bra under transporten. Fisken ser fortfarande bra ut. Sockerärten däremot har tappat färg lite för mycket. Så de ser inte så fräsch ut som vi hade hoppats. Kom igen nu, nu kör vi. Tempo, tempo. Resterna kan inte vänta. Vi står på en jätteliten yta och vi ska få ut alla de här tallrikarna till de här hungriga gästerna. Allting måste flyta. Vi måste få på allting. Tallrikarna måste vara rena och snygga och de ska bara ut fort. Jag är ju lagledare och det är mitt jobb att ta laget framåt till en seger. Och gör vi inte det så ligger ju den tyngsta pucken hos mig och mitt ansvar. En fiskfru. Marcus, kom här, Jolie. Kom här, Jolie. Folk springer, tar tallrikar innan man har lagt färdigt garnituret på. Andra laget står och skriker i bakgrunden. Det är liksom lite kaos, va? Så här är det, Marcus. Du måste öka Första bordet. Gå lite för långsamt med uppläggningen. Det är hönskåd inne i köket. Vi måste ut med tallrikar. Det röda laget känns som att de har många tallrikar före oss. Så vi måste ligga samtidigt. Det är en och tagen där borta. Kom in. Loge service. Förtjusande. En liten soppa. En liten fiskgryta. Jag tog med en servett till den lilla rosa munnen. Varsågod. Tack, käre vän. Du, jag har också hår mellan brösten. Har du det? Ja. Har du B-kupa också, eller? Nej, ja, jag borde... hade, men jag håller på att vänta nu. Så är det bra annars? Det är jättebra. Mm. Vi är alltid lite spänt innan föreställningen. Så att, Ät nu lugn och ro, min kära vän. Och hoppa över det här. Det här är bättre för hälsan. Ja, underbart. Det ser jättegott ut. Förtjusande. Merci. Det var väldigt gott, tycker jag. Bra kryddat. Sen var det tyvärr lite kallt. Det var inte helt varmt, tyvärr. Nej, men jag vill ha mer. Jag tyckte det var gott. Sen är jag väldigt hungrig. Alltså, vi fick göra på det här för ett tag sedan, så jag har knappt ätit sedan dess. Jag är så vansinnigt snål, nämligen. Ja, jag tyckte det var väldigt gott. Jolin var precis perfekt med sting och inte för mycket. Passar mig perfekt. Jag älskar när det är grädde i maten. Och dessutom älskar jag fisk- och skaldjursgryta. Så att, för mig var det kanon. Jag är lite orolig för att en del av våran fisk som låg kvar är inte riktigt färdig. Men jag tror att alla gäster ändå fick fisk som var okej. Okay. Och så önskar vi stort lycka till med föreställningen. Mm. Oj, vi ställer in. Ja, då börjar vi med den röda lagets fiskgryta. Fisk är bra kokt, tycker jag. Fisken är bra kokt. Mycket, men inte torr. Brödet kanske är lite kompakt i min smak. Det tycker jag med. Mm. Aiolin god. God syra. Jag tycker det är synd på sockerärtorna att de hade i dem innan vi körde iväg. För de har blivit väldigt gråa. Mm. De hade man kunnat bara vända ner här på plats. Precis. Summa summarum, jag tycker att det är en bra fiskgryta. En bra aioli. Mm. Ett något för kompakt bröd. Exakt så skulle jag vilja säga. Nu ska vi provsmaka det blå lagets smak. Det är en riktigt fin portion. Snyggt arrangerat på tallriken. Det var en annan karaktär på den här. Vad är det som är lite bäska där bak? Jag såg när de gjorde fonden och de lät ju koka de här gösbenen, men de stormkokade ju rätt hårt. Ja, då brukar det kunna bli lite bäst. Känner du på pisken här? Den är mycket mer kokt, överkokt laxen än man var i förra. Ja. Det jag tycker är positivt är att de har bakat individuella kuvertbröd. För det är väldigt trevligt när man sitter där och blir bjuden i en brödkorg att man kan ta ett eget bröd. Absolut. Det här brödet är också stabilt. Absolut. Det här brödet är inte bättre. Lyssna här. Oj. Oj.
Till att börja med så måste jag berömma er båda lagen, alla deltagare. Ni var fantastiska. Och jag tror att ni själva kände det också. När ni stod där inne framför gästerna och de fullständigt jublar över den maten jag serverat. Det är faktiskt det här handlar om. Det är därför jag och vi jobbar i den här branschen. Därför att få gästernas fulla respons, det är det absolut bästa man kan få. Och vi kände stor stolthet när de verkligen jublade åt er mat. Grymt jobbat. Nu är det ju så här att det här är en tävling och ett lag har varit bättre än det andra. Jag känner att det är väldigt jämnt mellan båda lag. Så jag tänker inte vänta för besked. Jag är redo för elimineringstävling. Ingen av oss har väl gjort den perfekta. Vi har gjort några små missar var. Frågan är vilka som väger. Min magkänsla är bara att jag inte vill in i eliminering. Det lag som har vunnit den här utmaningen och är vidare till nästa vecka. Det röda laget. Ja, men det är helt otroligt, helt fantastiskt. Det är bara känns så skönt. Ju färre kockar ju bättre så. Jag är så glad så jag kan inte stå stilla. Jag måste hoppa och skutta och kramas. Yes! Det är eufori. Jag känner mig som Thomas Ravelli i VM94 när han tar straffen. Och publikens jubel. Och det här innebär att ni i blå laget ställs mot varandra i en elimineringstävling. Det var jättejämnt, kändes det som. Men de var bättre. Och då får man respektera det. Så att de förtjänade att vinna. I så fall. Det är tungt som fan, men man kan inte gå ner sig nu. Nu måste man ladda om. Den är ju tävling snart. Jag kan inte göra så mycket mer i den här situationen än att gå in i den här elimineringen. Jag kan inte gå och ställa mig här nu och bara nej, för tusan. Utan liksom, jag måste in där och köra. Sen vad som det blir, det har jag ingen aning om. Efter pausen. Er utmaning blir en italiensk klassiker. Och även sedan 70-talet en mycket, mycket vanlig maträtt i de svenska hemmen. En milanese? En pica? Nej. Men 70-talet? Jag pratar förstås om pizza. Ja, tack gode Gud. Pizza. Okej. Okay. Oj. Ja, nu kommer det här med bakning och sånt där som kanske inte är min främsta styrka. När jag var 13 år så fick jag mitt första jobb på en pizzeria. Och när jag skulle lära mig att göra degen så sa han som var pizzabagare där: Marcus, vet du när deg är färdig? När den känns som insidan på ett kvinnolår. Och jag var ju 13 år, hade ingen aning om hur insidan på ett kvinnolår kändes. Men nu kan jag göra jävligt bra pizzadeg kan jag säga. På bordet bakom er så finns det en buffé med både toppings och allt ni behöver för att göra en bra deg och en god tomatsås. I era ugnar så finns det även en speciell pizzasten som kommer hjälpa er att få en riktigt krispig botten och en bra värme underifrån. Jag har aldrig gjort pizza. Jag gör bröd ofta, jag gör tomatsås ofta. Med tillbehör. Men jag gör inte pizza. Jag är inte pizzastina liksom. Nu är det allvar. Nu vill jag verkligen att ni plockar fram den där känslan ni hade när ni stod i kön till audition. Plocka fram den där känslan och verkligen visa att ni vill vara kvar i Sveriges Mästerkock. För ikväll så är det minst en av er som kommer få lämna oss. Jag måste fixa det. Jag måste fixa det här nu. Jag måste bara gå in i det här och koncentrera mig nu på vad jag håller på med. Jag får inte se det som att det är en elimineringstävling. Jag måste gå in med klart huvud och köra det här nu. Ni vet ju alla hur lång tid det tar att baka en pizza, eller hur? 15 minuter, en kvart. Tiden börjar. Nej, bara skoja. Ni kommer få 90 minuter på er. Är ni klara? Ja. Yes. Er tid börjar nu. Degen måste igång först, för den måste få tid på sig. Men var är bakmaskinen? Det finns ingen bakmaskin. Jag har ju kallt räknat med det.
Ja, ah, för jag deg i bunker, det har inte jag gjort på 100 år. Så här fina råvaror är det få, kanske inte någon pizzeria i Sverige som har idag. Jag är helt säker på det. Men jag tar hellre en vanlig Vesuvio som är riktigt fint gjord med en god tomatsås, rätt ost. Jag håller med till fullo, och det är det som blir utmaningen. Jag tror att många kommer bli tagna av utbudet och vill lägga på för mycket. Ja, med tanke på att de andra deltagarna förmodligen tar någon skinka och lite pinjenötter och lite basilika och rucola och så lägger man på och så är man nöjd, så tänker jag att kronerskockan tillför någonting annat, en annan smak. Det ger ett härligt också tuggmotstånd på pizzan. Jag älskar ju parma och rucola pizza. Jag älskar det, men jag har aldrig gjort den tidigare. Men jag tänker nog försöka mig på det i alla fall. Vad gör vi här då? Det är siciliansk pizza faktiskt. Jaså? Ja. Vad är det för speciellt med det då? Det är för att de kör vit pizza. Vad tänker du då? Ingen tomatsås. För att hon går ner så äter man pizza bianca. Eller det? Pizza pizza, ja, det är gott. Men vetligen finns det bara två ställen i Stockholm man kan äta en riktigt bra pizza bianca. Pizza bianca har ingen tomatsås, utan man jobbar med ost. Det behöver inte alltid bara vara tomatsås igen. Nej, det kan ju vara spännande. Mm. Det har jag faktiskt... Jag tror faktiskt jag aldrig upplevt det. Nej. Är det pizza bianca här också, eller? Nej, det blir J-special. Så, vad är det då? Nej, jag vet inte. Visste du haft ett bra svar på det, så hade du legat bra till. Ja. Kan du sjunga? Vad vill du höra då? Ja, ta något italiensk. Nej, det går inte. Jag kan inte italiensk. O sole mio, kan du säga. O sole mio. Vad mang. Jag fick alla inte igång det. Men jag kan köra det med quando di vrai efter vad. Ja, men gör det så ni får upp stämningen här i Borgeri. Dimmi quando di vrai. Dimmi quando, quando, quando. Vilken gäng alltså. Degen tar ju jättetid. Har man aldrig gjort pizzadeg förut och inte är van av att baka, då är det såklart att det tar längre tid än för de andra deltagarna som har kanske större erfarenhet än vad jag har av att göra den här typen av saker. Då kan jag meddela att halva tiden har gått. Det är 45 minuter kvar. Alltså tomatsåsen är det viktigaste på pizzan. Den måste få tid på sig. Det känns inte barnmat på burk som är just nu. Nej, ja, men den kommer. Va? Ja, det kanske luktar barnmat, men det smakar baske mig inte barnmat. Nej, det där var ingen barnmat. Nej, det är ingen barnmat på den här. Jag tror att den blir bra. Det är inget problem för mig att sätta en deg. Den där, kommer den hinna jäsa? Kommer det här bli bra? Hur ska pizzadegen vara, eftersom inte jag är van att göra just en pizzadeg? Jag gick runt här och tittade på degarna och jag ser att Stinas deg är, tror jag, den bästa. Det där kändes skönt i hjärtat. Det var skönt att höra, va? I hjärtat kändes det jäkligt skönt. Hur känns det för övrigt i lilla hjärtat? Nej, men jag är inte det. Men det ser så ut på mig att jag är lite arg när jag pratar. Jag pratar ibland lite barskt. Eller så är jag lite hej överallt. Men det här ska inte vara någon konstighet för mig alltså. Det ska det bara inte vara. Så då blir arg. Nu är det 30 minuter kvar. Hörde ni det? Yes! Kronerskockan är klar. Tackar! Nu har jag mitt hemliga vapen. Det kanske är den som kommer rädda kvar mig i tävlingen. Det är sammanbitet i rummet, det är fokuserat och man känner att det är mycket nerver. Överlag så tycker jag alla är duktiga. Vad tycker du om Bianco? Ja, men jag är inte så förtjust i det, men om den är bra än Bianco så är det ju helt fräscht. Absolut, det kan vara fräckt ut. Varför inte fräckt ut? Det beror helt på finishen och smaken. Ugnarna här går ju bara till 230. Jag ville hellre ha den på 250. Så pizza måste in tidigt. En pizza bianca. Botten är också tjockare än en vanlig pizzadeg i och med att den innehåller väldigt mycket ost. Nu är det 15 minuter kvar tills världens godaste pizza ska smakas av här inne. Kom igen nu! Shit, vad stressad jag är. Nu känner jag 15 minuter kvar. Fasen, Stina. Nu måste den här in i ugnen. Nu får du inte hålla på. Utan nu är det bara fokus. Dimmi quando dimmi rai, dimmi quando quando quando.
Du vet att du har 12 minuter på dig nu. Ja. För att grädda den här då. Medveten om det. Det är för mycket mjöl på degen. Den blir alldeles för stabbig och hård. 10 minuter kvar. Mitt mål var att pizzan skulle gå in för 2 minuter sedan. Stoppa in pizzan i ugnen. Han står med ugnsluckan öppen. All värme försvinner. Shit. Jag kommer inte hinna det här. Pizzan kommer behöva 2-3 minuter till i ugnen vad den kommer få. Nu är det bara 5 minuter kvar. Hej då Magnus. Du må ha gjort fantastisk sås och grym topping. Men pizzan kommer inte vara klar. Kört. Ja, vad gullig du är. Gud vad du är en ängel som hjälper mig. Det ska jag aldrig glömma. Kom ihåg när jag åker ut. Nej, men jag... Tack. En minut kvar. Tio, nio, åtta, sju, sex, fem, fyra, tre, två, ett. Tiden är ute. Den som är med i en sån här tävling får leken tåla. Och det är intressant att lära sig saker om sig själv. En stor lärdom är att man ska vara ute i god tid. Ja, nu kan ni inte längre påverka er egen framtid här i Sveriges Mästerkock. Nu hänger allt på pizzan framför er. För nu är det dags för avsmakning. Nu du Stina, är det dags? Jag känner mig relativt nöjd. Därför känns det helt okej att gå fram till juryn. Är du nöjd med degen då? Svar ja. Jaså? Ja, jag är jättenöjd med min deg. Vet du vad jag är nöjd med? Nej. Det är din tomatsås. Den är jättegod. Tack. Det är det här. Att den råa prosciutto, den liksom kommer inte liksom... Skulle du önska ett mindre bitar av den? Ja, kanske. Den är godare än vad den ser ut att vara. Det ser ut som ett bonnerslag. Jag vet. Jag vet, den ser inte speciellt härlig ut. Ja. Jag tror att du har haft på lite för mycket tomatsås och ost och allting. Den orkar inte med allt det här, pizzan. Jag öste på lite för mycket. Då ska jag be Pia komma fram. Är du nöjd med? Presentationen kan ju alltid förbättras. Men jag tror att smaken är där. Då kan jag glädja dig med att det här var en god pizza. Roligt. Skönt att höra. Det ser fint ut. Ja, bra. Den är lite krispig i botten där. Jag tycker om det. Ja. Tunn och fin deg. Kanske lite tunn smak på tomaterna. Mm. Och tomatsåsen kanske kunde ha lite mer drag i, va? Mm. Kanske att man saknar lite av tomat. Mer mustighet. Frisör, ja, du hade ganska mycket lök i din tomatsås också. Och för mig personligen så tycker jag att det blir lite för sött av det. Det smakar mer lök än tomat egentligen. Mer tomat är det. Så jag gillar ju den här löksmaken. Så jag gör det. Och nu är det jag som är domare i den här tävlingen. Det är ju det, jag vet. Jag ska ta till mig det rådet. Tack. Tack. Marcus, varsågod. Anders V. Anders J. Det är ett gott försök att vara lite raffinerad och göra en extraordinär pizza, men som blir lite klumpig. Det här känns som en, utan att nämna några namn, det finns ju sådana man kan köpa frysta. Uff då. Och slänga in i mikron. Det skulle behöva vara en skjuts till på temperaturen. Skjuts till på temperaturen, alternativt tunnare deg så att det går fortare. För den här degen var klar långt innan du var nöjd med krispigheten. Vilket gör att den känns överbakad och lite torr.
tycker den känns inte riktigt färdig här, va? Är det det? Mm. Lite ro där kanske. Okej. Okay. Det doftar medelhav. Det är bra. Jag älskar medelhavet. Jag ska säga precis som jag tänkte. Fan, ska han hålla på massa... Ska han hålla på och krångla med massa skaldjur och grejer där? Jag får backa lite grann. Du har gjort en snygg, fin pizza och den är fylld av goda smaker. Magnus, varsågod. Tackar. Jag tror att jag åker ut nu på det här. Och jag har faktiskt ingen annan att skylla på än mig själv. Tack. Efter pausen. Magnus, varsågod. Tackar. Jag tror att jag åker ut nu på det här. Och jag har faktiskt ingen annan att skylla på än mig själv. Tack. Blev den klar? Inte mitt tycker jag. Jag tycker den skulle ha gått längre. Men en och en halv timme för att göra en pizza, det är rätt lång tid. Det är lång tid. Vad var det som tog sån tid då? Det var den första degklumpen som jag fick i för mycket mjöl i den. Så då tog jag en ny deg, bit av min stora deg. Och då hade den behövt 2 minuter till. Fin presentation. En bra komposition. Den hade behövt gräddats mer. Mm. Degen är inte riktigt klar. Nej, jag är medveten om det. Men kronerskockan, dagens höjdare, klockrent på. Supergott. Kul. Men du skulle ha fått in den tidigare. Jag är medveten om det. Tack. Tack så mycket. Jag hörde att Markus sa att minst en ska åka hem. Och det kanske är fler. Det har ingen aning om. Att göra det enkla är oftast det svåra. Och pizza kan tyckas vara väldigt enkelt. Men det är svårt att hitta den där balansen. Tjockleken på degen, tomatsåsen, avvägningen med hur mycket ost man ska på. Vad man nu väljer för garnityr och ovanpå och så vidare. Pizza är en enkel sak, men det är det som är det svåra. Kan jag få be Stina att ta ett steg fram, tack. Anders J. Magnus. Det som ni tre presterade. Håller er tre kvar i tävlingen. Känns så jäkla skönt. Alltså det är jävla skönt. Man är helt utmattad. Men det är så grymt. Det är så grymt. Nu är ett delmål till avbockat. Nu kör vi på nästa. Nu är jag tillbaka. Jag är tillbaka i tävlingen. Det här betyder mycket mer än vad jag trodde. Det här betyder mycket, mycket, mycket mer än vad jag trodde. Någon av er kommer att lämna Sveriges mästerkock nu. En av oss kommer att ryka. Jag känner att jag är nästan säker på att det är jag. Jag är jättenervös. Snälla, säg inte att det är jag som åker ut. Pia. Det är inte du.
pizza var bäst. Bäst. Jag är hög av lycka. Pia, grattis. Tack. Du är vidare till nästa veckas tävling. Varsågod och placera dig med dina kamrater. Tack så mycket. Marcus? Anders? Det ni presterade kunde tyvärr inte mäta sig med de övriga. Den av er som lämnar Sveriges mästerkock ikväll är... Anders. Marcus, du klarar dig på målsnöret. Det är tajt nu. Men du är vidare till nästa vecka, så varsågod och ansluter de andra. Anders, du spelade högt i den här tävlingen. Vi gillade din idé stenhårt. Men det krävs väldigt mycket för att få den bra. I ditt fall så vart pizzabotten alldeles för tjock, vilket krävde för lång gräddning i ugnen. Så tyvärr så måste jag be dig ta av dig ditt förkläde och lämna till oss. Den här resan har varit helt sanslös. Jättekul, men också nervigt. Och det har gett mig väldigt mycket. Det här kommer jag aldrig glömma. Någonsin. Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando. E baciando mi dirai. Non ci lasceremo mai. Nu ska Yves ut i jorden igen och riva. Det trivs jag med också. Matlagningen, den kommer jag alltid hålla på med ändå. Fino a quando. I Sveriges mästerkock nästa vecka. Helvete. Det där handlaget hade jag också i 15-årsåldern. Ja, men visa nu då för fan hur skåpet ska stå. Visa nu hur jävla bra det är då. Även domaren ska skära sig. Jag behöver ett plåster. Herregud.